Cecilia heter jag. Erik heter jag. Och det är vi tillsammans som kommer träffa er digitalt och göra Techno Slade. Vad är Techno Slade, Erik? Techno Slade är dun, dun, dun. Vi kommer via dator och skärm, och ni kommer ha dator och skärm, kommer vi gå igenom massa olika verktyg för att göra elektronisk musik, leka fram musik på olika sätt och skriva text. Vi vill att ni ska bli inspirerade till att göra egna danshits. Ja. Eller sorgliga låtar. Det är lite upp till er själv, eller hur? Vilken slags musik. Ja, ja. Här vi har dator och vi har en push och jag har liksom en helt sjuk midi-saxofon. Synt och... Precis, precis. Men det feta är att man kan ju göra hur mycket som helst utan de här grejerna. Vi har nämligen hittat massa olika små spännande verktyg som man kan bara knappa in i en vanlig webbrowser. Ja, med en dator eller padda. Jag har jobbat som livemusiker i över 10 år och är trummis i grunden för att spela latinmusik och balkanmusik, och sen så har det gått över mer och mer till elektronisk musik. Ett band som heter Lur, där vi har vi har nog turnerat i de flesta världsdelar och blandar massa akustiska små pilliga instrument med syntar och allt möjligt, kostymer och projektioner. Och sen så älskar jag ju att göra såna här workshops och få lära vidare det man själv lärt sig. Jag började ju med att spela rock på 90-talet. Mm. Så jag spelade i värsta rockbandet. Och vi var ute och spelade i USA och Europa och överallt faktiskt. Mm. Du har spelat massa olika. Ja, väldigt många. Och jag kommer visa ett klipp. Jag satt ihop massa klipp från olika band som jag har haft under åren. Kanske 10-12 olika projekt. Mm. Och det är ganska schizofrent. Men jag tycker det är så roligt att hela tiden hitta på nya grejer. Here we are again in the bar on light. I wonder where your tongue has been. You hate my beautiful love. Is it a mistake? I'll burn you down. None of my group is one of them. Oh, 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 oh. Happy. Framförallt så gillar jag också att inspirera unga människor till att göra egen musik. För det har verkligen hjälpt mig genom livet. Alltså det här roliga att vara några vänner och göra musik ihop. Och sen ännu bättre om det går bra att få resa runt i världen och spela och träffa människor. Wow. Vi vill att alla ska hålla på med musik. Ja, vi vill att alla sen... ska uppleva glädjen av att göra en fet låt. Ja. Yeah. Det är faktiskt bättre än att... Det är bättre än glass. That was funny. Ja. Men vad är det vi ska tänka på? Vi ska ses snart. Vi ska ses 2 gånger. På Google Meet. Och då hoppas vi då att ni alla kan ha var sin egen liksom liten padda eller dator. Så att vi är ihopkopplade, eller hur? Och att ni har lurar också. Det vore skitbra om ni hade det. Ja.
Och mellan de här två gångerna så kommer ni kanske få en liten hemläxa. Att ja. Vi hoppas att ni kan liksom trixa lite men mellan. Men säg inte läxa, det känns nej, tråkigt. Nej, det är tråkigt. Alltså det är mer som att vi hoppas att ni ska bli så pass peppade. Ja, att precis. Ni har kommit på något roligt. Det är faktiskt upp till oss att peppa er. Det ska bli spännande. Eller hur? Det ska bli vi bara kastar oss in i det. Vi kastar oss in. Yes. Men vi ses snart. Ha det gött så länge. Ha det bra. Hej, hej.